Hjärtligt välkomna, herrlich willkommen, bienvenue, welcome, you know. Jag nu undrar salongen, vad finns i kartongen? Är det stort eller en petit show? Ja, det är inte något hårt va, men tårta på tårta, det har vi i vårat recept. Och vi har penslat och skurit och rensat och svurit och knådat och verkade knäppt. Här på våran meny är en partyrevy som skulle ha slutat i maj. För vi försummade kardemumma, det kunde kanske bli paj. För vi använde spritsar med dåliga vitsar och dubbla bottnar i. Hör ni Milefors vispa och snart ska vi rispa på skorpor med pösmunkar i. Och vi har varmt, vi har kallt, vi har socker och salt, ja sånt som man har på en fest. Och vi har kyssar och drömmar och pinnar som ömmar för att se om vi har någon gäst. Vi lyfter på locket till partyrevyn. Öppnar en kreters dekor. Och taket och baket försvinner och sker. Titta så trevligt vi får. Ett par efterna har satt upp en kort slås. Vi vill så gärna komma upp i smålet. Vi skyller och bjuder på en struken sked. En tesked med tre slukna fler. Exakt däck till maten från Dramaten ska vi ha. Larsan, det går väl bra. Grabben med choklad. Kina. Desserten, det är en pussimassari. Till red av Anders Englin. Välkomna, välkomna. Och lyssna en fras. Smaka på partyrevin. Välkomna, välkomna till vårat kalas. Tack för det. Och välkomna för sista gången. Det är min sista föreställningen för det här revypartiet. Det ligger någonting i luften. Man vet aldrig vad som händer på en sån här föreställning. Det är därför jag har gått hit, för att jag menar, om det är någonting som är dåligt ikväll, så beror det på att det är extra hyss från någon. De kanske byter tonart i orkestern som de sjunger fel, men så dåligt omdöme har de nog inte i orkestern. Jaha, vad har du för några som är här ikväll? Jag har fått en liten lista på folk som... Det står att Carola vill komma. Är du här, Carola? Du kom precis. Välkommen. Hon är med i föreställningen. Det är ingen som fyller något jämt idag. 49. 49. Fyller år idag. Ja, Gottfrid Granström, författaren, fyller 49 år i dag. En applåd. Men du har namnsdag idag också. En applåd till, han har namnsdag också. Är det någon som slår Gottfrid Granström i afton? Namnsdag och födelsedag? Nej. Då får du vara dagens jubilar. Här har vi... Här är din check. Får skriva på den och lämna upp den sen. Ja, mycket man har i fickorna som man inte tänker på. Sen har vi Stockholms cytologiska labb. Och ja. Är ni där? Berätta vad ni gör på labbet på dagarna. Det är många som inte vet vad cytologisk laboratorium är från. Jag till exempel. Vad är det? Ni tittar på celler. Jaha, vadå för sorts celler? Vadå? Alla möjliga celler. Ja, är det fitta roliga celler nu för tiden? Ja, är ni forskare alltså? Cellforskning? Är det han som forskar? Vad heter han då? Anders. Anders cellforskare är här. Här kommer något. Present. Avpresent. Present. Tackar.
Detta trevliga företag som redan nu skänker grejer är Miljardexperten och Slimax Sport Aktiebolag. Vi är golfbollar. Mycket trevliga företag idag. Ja. Något annat företag? Bergman Trafikskola. Vilken trafikskola? Bergman. Bergmans trafikskola från? Herrljunga. Från Herrljunga? Ja, hittat hit. Ja. Det var någon där också. Vilken då? Har ni en bilskola till? Som heter? Lassens. Lasses bilskola. Och från? Nej. Vi alla som vet var Lasses bilskola kommer ifrån. Ni applåderar nu. Alla som inte vet var Lasses bilskola kommer ifrån applåderar nu. Vi har det med marknadsföringen. Ja. Berätta nu var ni kommer ifrån. Örebro. Jaså du. Ja, det är bra gjort att köra till Stockholm. Eller åker ni tåg? Ja, var det någon mer? Vilken? En trafikskola som heter? Elmbys. Elmbys. Från Elmby. Från Trollhättan. Är det någon biskoleseminarium här i Stockholm? Ja. Är det? Ja. Ja, då så. Då kör vi vidare. Då ska vi på det här nu. Ja. Tack för den här morgonen. Ja. Ja, det är så att alla företag som blir omnämnda, även bilskolor, de brukar uppskatta den reklamen med att skicka en present till ensemblen. Ja, vi har fått ganska roliga presenter också. Häromdagen fick vi en massa provrör från seminörerna i Ultuna. Ja, de satt där 16 stycken. Och de hade gjort sig besvär att skicka, att sätta ut våra nummer och namn på provrören. Och en liten dikt också som var skriven av en av seminösterna som heter Lena. Hon skrev så här: Bosse, innan du faller ner och dör, se till så du finns tappad på rör. Med hjälp av seminörer blir det 1000 imitatörer. Samla med hjälp av en lös vagina. Tack för en trevlig kväll på Kina, stod det. Jag vet, de hade tydligen varit på Älvsjömässan. Läste ni i tidningen förra veckan om det här att det är tydligen 6 provrörsbarn på gång i Sverige, och vi fick ju ett för något år sedan i Göteborg, och de ska tydligen starta sådana här spermabanker i Sverige som de har i Amerika med superspermier från genier och Nobelpristagare. Ja, jag frågade Bengt Feldreich vad han tyckte om det, och han sa att i så fall byter jag namn på mitt Nobelprisprogram till Snillen onanerar, sa han. Ja. De här seminörerna, de frågade om jag kunde ställa upp som donator. Och jag blev kallad då till en spermabank, det var Spermlandsbanken. Kommer in där tidigt på morgon med en styver i fickan. Och ja, massor med folk där, många norrmän som ville köpa förstås. Är det någon norrmän här ikväll? En. Ja, jag ska prata sakta ikväll. Och framför mig i kön på spermabanken står då en kille som just har muckat från lumpen i Halmstad. Och han har då sparat i 8 månader. Så vi är ingen småsparare precis här. Och allt han har sparat hade en påse under armen så här. Så jag frågar honom, hur mycket ska du sätta in då? Så jag, ja, 4 lakan. Så han. Och sen så kommer en dam fram i luckan bredvid och frågar, har ni fått någon stenmark idag, säger hon. Då hade de fått nya stenmark från Kranska Gåra, här heter det. Mellan, och, ni vet, ja, efter första åket så fick de visst igång honom lite. Kan ni förstå varför han ramlade i andra?
Jo, så hon köpte en tub Stenmark, men så tänkte jag att det visste Stenmark, han pratar ju så lite, kanske bäst att blanda i lite Lasse Holmqvist också när han är mer pratsam. Så att 9 månader senare fick hon ett gossebarn som sedermera både kunde prata som Stenmark och åka slalom som Lasse Holmqvist. Ja, som ni säkert redan har märkt så har vi alltså gjort så att vi har lagt de bästa nummerna i andra akten. Så den är ganska lång. Vi börjar lite försiktigt med småprat så här i början, så trappar vi upp det hela så småningom. Så några trappvitsar har vi alltså bara i första akten. Vi ska inleda med lite extra inslag, nyinsatt inslag. Det är nämligen en dam från Skåne som tydligen har åkt hit med något buskbolag idag. Som vill, ja, hon har ringt mig flera månader och bett att få sjunga en visa på någon talangtävling som vi hade på Kina Teater. Men anmälningstiden hade gått ut, men jag sa kom någon annan dag då så kommer hon ikväll. Hon heter Majken Andersson i Eslöv. Majken ska, hallå, varsågod och kom in här. Det är dags nu, jag nämnt här länge, säger jag. Varsågod. Ja. Här har vi mikrofon här framme. Ja, ja, kom här. Kom så. Där. Det är bra så? Ja. Det är perfekt. Du behöver inte stå nära lite mer. Därifrån, sådär. Ja, sådär här. 5 centimeter. Där. Jaha, Majken. Välkommen hit. Ja, tack så hemskt mycket. Tack. Har vi flera från Eslöv här i afton? Nej, jag var ensam på bussen. Ja, det var bara jag. Då kunde du ligga och sova. Ja, men det gjorde jag inte. Jag var så nervös. Jaså? Ja. Ja. Här har vi Anders Nuglin. Nuglins. Men vad heter han? Nuglin. Anders Nuglins orkester. Ja, det är mycket trevligt med orkestrar. Mm. Vi har också en orkester. Jaha. Ingvars heter den. Han spelar dragspel. Enmansorkester? Ja, han spelar som 10 ungefär. Han är så populär. Ja, men han är ju egentligen Silla-handlare från Lomma. Ja. Vi brukar kalla han för Silla Ingvars när vi ska vara roliga. Ja. Jag har den här visan som du hade begärt att försjunga. Visan. Ja, så den jag ska göra nu. Ja. Ja. Bara berätta om den. Handlar den om någonting? Ja, den handlar om att jag älskar att ha tråkigt. Det är en mycket intelligent text. Man får tänka till ordentligt. Jaha. Får du sjunga sakta då för den här publiken? Varför då? Nej, det är från Norge eller vad? Ja, för jag har norrmän här ikväll. Ja, nej då. De kan skånska. Det kan de. Oh, ja. Mycket, mycket bra. Ja. Ja, de pratar som i Bergen. Ja. Ja, just det. Ja. Ja. You see, jag kan berätta. Får jag berätta? Ja, gör det. Ja. Jag har dans också i sången. Ja. Det har jag. För att leta upp det. Ja. Tråkigt annars, ja. Kanske, ja. Och då... nu ska jag berätta mer om det. Nej. Jo, ta. Nej, jag kan ta det. Nej, jag gör inte det. Du, när dansen påminner den om... Ja, jo, den påminner. Den påminner väldigt mycket om Travolta och Ingo Rock. Då så önskar vi Majken lycka till. Tack så hemskt på mycket. På Stockholms premiär. Varsågod. Ja. Jo, förlåt mig, herr Paulevik. Kan ni passa min väska? Säker. Ja. Ja, vi har bussbiljetten där. Ja, lycka till då. Ja, det är bara att vi kör igång. Jag startar när ni börjar. Jag vänder mig om för det här till. Jag älskar att ha tråkigt. Det är så jättekul. Jag är så himla lycklig för att jag är så ful. Jag älskar att ha huvudvärk. Så underbart det är. Jag längtar till den dagen då jag blir pensionär. En del för högsta vinsten på penninglotteriet. Men varje gång jag drar en lott, jag hoppas det blir nytt. Ja, hela livet leker när någonting går snett.
när Mats Wilander servar. Jag hoppas bollen går in. Jag rockar av mig håret, för jag vill ha peruk. Jag älskar små bastiller som gör att jag blir sjuk. Nu, det var sången, nu kommer dansen. Kiss you.
utrikesminister. Här kommer han, mina damer och herrar. En varm applåd för Lennart Bodström. Lennart Bodström, det sägs att Palme utsåg dig till utrikesminister bara för att han själv ville sköta utrikespolitiken. Det var en personlig fråga som jag inte var kommentera. Men vem är det som bestämmer? Det får du fråga Palme om. Ja, det kanske till och med var så att det var Palme som skrev ditt tal när du kritiserade USA för dess inblandning i Centralamerika. Å ena sidan har jag inte kritiserat USA. Å andra sidan så kritiserade jag Sovjet också. Jaha. Men vad säger du då om det svenska bidraget till Vietnamregimen som ju numera kränker de mänskliga rättigheterna? Eftersom USA stöder högerregimer så måste ju Sverige stödja vänsterregimer för att åstadkomma en slags neutralitet. Jaha, men jag förstår ändå inte hur ni kan hävda att socialdemokraterna har högre moral än andra när ni å andra sidan vill minska hjälpen till uländerna. Å ena sidan så är en minskning bara i procent. Å andra sidan så är det inte alls någon minskning om man räknar i devalverade kronor. Nej, men ni har tydligen råd att öka bidraget till IDB, alltså den interamerikanska utvecklingsbanken. Men förut sa ju Palma att Sverige skulle gå ur IDB. Ja, men det var före valet. Å ena sidan. Men efter valet och andra sidan så är socialdemokraterna bara mot militärregimer som vi inte kan exportera varor till. Jaha, men det här med att affärsintressena går före, det är väl någonting som Moderaterna brukar slå vakt om? Å ena sidan så har Moderaterna rätt att ha sin egen åsikt i den här frågan. Å andra sidan så har vi också rätt att ha Moderaternas åsikt i den här frågan. Men du är väl fortfarande socialdemokrat? Det där var en personlig fråga som jag inte vill kommentera. Ja, jag tror att vi kan enas om att vi har fått en utrikesminister som verkar neutral i alla fall. Skulle man vilja vara lite vitsig, skulle man faktiskt kunna säga att utrikesministern kan be TCO berörd. Va? TCO, ditt gamla jobb, va? Det var väl roligt sagt. Ja, det var jätteskojigt. Märkte du inte att jag skrattade? Det märktes inte så tydligt kanske. Ja, jag höll på att skratta på mig. Jag skrattar fortfarande. Ja, nästa fråga. Vänta lite, jag kan bara få skratta färdigt på. Nu har jag skrattat färdigt. Ja, då skulle jag vilja fråga dig lite grann om kryssningsrobotar. Vad är din principiella åsikt om robotar? Jag har ju sagt att jag svarar inte på frågor om min person. Sit on the side.
Fått den. Vet du vad detta innebär? Nej, det vet jag inte, älskling. Rätt gissat, min älskling. Att platsen som vice vd blir ledig. Och vem tror du står närmast i tur? Åh, jag har ingen aning. Rätt gissat igen, min älskling. Ingen mindre än din egen älskade äkta make. Har min egen älskade make märkt att allt är inte som det brukar vara hemma ikväll? Naturligtvis har jag det. Jag märkte att på styrelsesammanträdet idag att min stol inte gnistrade längre. Varför tror du att ni inte gjorde det? Ja, men tänk efter. Därför att någon hade smort den. Och varför tror du någon hade smort den då, va? Därför att ännu någon vet att jag kommer att bli nästa vice vd. Det vet nog Kalle Karlsson också vid det här laget. Ja, ikväll skulle jag inte vilja vara i hans fruskläder. Jag har lagat på mat åt dig ikväll, älskling. Din älsklingsmiddag. Buffar du av med hollandaisesås och broccoli. Och till efterrätt så ska du få det du älskar allra mest här på jorden. Chokladmos med vispgrädde. Ha?
chansen du äntligen fått den, va? Vet du vad det innebär? Att jag kommer att bli den yngste vice vd som företaget någonsin har haft, vad säger de det, va? Ja, ni vet, jag har inte haft alla chefer med nuvarande. Älskling, jag har köpt den här negligén idag bara för din skull. Ja visst, och jag är beredd att ta över efter den här gamla gubben när som helst. Jag var redan svar för sorskan också idag bara för din skull. Jag tror faktiskt att jag klarar det här jobbet bättre än han. Jag har amputerat ena armen och gjort om den till dörrknackare. Nu ska du bara inte tro att jag talar illa om chefen, för jag menar, det har varit en underbar chef så länge företaget var nystartat. Men han har blivit lite gaggig, så gaggig. Jag har krockat in Porsche och sålt den till skroten för 50 kronor. Det finns ju killar, vet du, det finns killar som begår uppenbara misstag mitt framför näsan på dem. Han märker inte en gång, men det är ju inte klokt. Åh, jag tänker raka av med allt håret och tillbringa natten med Rots Johan. Det var så sant, ja. Du behöver inte laga någon middag till mig, Kvin. Jag ska bort med Gösta Sand, avskedsfest. Det... Chefen kommer med också. Nej, nu har jag ju lagat all den här maten till mig. Jag skulle passa på att tala med er om lite nya idéer som jag har för företaget. Ja, det är moderna idéer. Det gäller att följa med sin tid. Jag tänkte man skulle kunna ta och lägga över all försäljningsstatistik på data. Just det, på så vis kan jag hålla koll på trenderna, följa utvecklingen. Ja, det gäller att ha massa armbågar i det här jobbet. Ska vi se, 20 att det finns vissa killar, va? Det finns vissa killar som gör precis vad som helst bara för att få ett bättre jobb. Det menar du inte? Jag vet till och med de som skulle låta sina egna äktenskap krascha bara för att komma sig upp, va? Ja, det var det värsta jag hört, du. Men du vet när jag får det här jobbet, du. Ja, ja, ja. När jag får det här jobbet, du. När jag får det här jobbet, då får jag det. Därför att jag arbetar hårt. Hängivet. Och därför att jag lägger märke till de små, små detaljerna. När jag blir vd kommer jag aldrig att glömma den lilla, lilla människan. Det kan du skriva. Det tackar jag för. Tänk att jag blir grisig. Varför måste man sätta sig på foten? Varför har man kommit sig upp? Jag begriper, jag har aldrig förstått det. Va? Det är mycket märkligt. Sen jag började på filmen så har det alltid varit så att man sätter sig på foten så fort man kommer sig. Det är mycket gott. Och jag har verkligen funderat på det här många, många gånger. Från den ena dagen till den andra har alltid varit filmen. Har du sett min smokingjacka någonstans? Ja, den är hemma i garderoben. Vill du hämta den nu istället? Ja, jag ska hämta den. Älskling, skynda dig på. Chefen tål inte att vänta. Ja, jag ska skynda mig. Jag ilar till din hjälp, älskling. Sådär, ja. Hur tar jag mig ut? Ja, jag tycker att du är ursnygg. Mm. Kan du vända på dig lite grann så jag får se? Har ni tänkt på att det är ganska många från underhållningsbranschen som har gått in i politiken? Eva till exempel har gått med i KDS och Jerry Williams, han reser runt med VPK. Tänkte att de kanske har fått den där idén från Amerika, där ju en skådespelare blev president för något år sedan. Ronald Reagan. Vi ska följa upp det strax. Vi ska ägna en stund först åt presidenten. Om vi, Anders, kan du spela den där Old MacRonald? Ba, ba, dun, diddly, dum. Ba, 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 diddly, dum.
Ronald Reagans anletsdrag. Lian, lian, lej. Med en penna fixar jag. Lian, lian, lej. Lite mörk kulör, mindre näsa gör. Lite rött på kind ger ett yngre skinn på hans gamla konterfej. Lian, lian, lej. Och peruk, det har han inte än. Lian, lian, lej. Så jag sparar 4000 spänn. Lian, lian, lej. Fuktigheten är från frisyrgelé. Man ser inga spår efter gråa hår. För Ronald har någon hemlig spray från CIA. Lilla stjärna där undrar så varför du är lite enögd då och då. Lian, lian, lej. När ögonen är små men två. Lian, lian, lej. Ska jag i en hast bli en 70 bast får det bli en kamp med min pubersvamp. Allt dollargrin kan ändra mig i nian. Så jag kan bli en. Hej! Mr. President, this is from Radio Gothenburg. We want to ask you some questions. Yes. First, Mr. President, where do you stand in the kvinnosaksfrågan? The woman thing question. Well, I just want to say that I am no racist. I'm for women. I think that women are nice, they are sweet, they are good cooks, they don't eat much. They are good housekeepers, so I recommend every man to get one. Tell me, sir, is it true that in Sweden women are getting the same money as men for the same job? Jajamän, här i Sweden kvinnor och män får samma man för samma jobb. Which means that they never får samma jobb. Good idea, yeah. Mr. President, what do you think about utrikespolitik? Foreign policy? I'm against foreign policy. Oho, så du är emot utrikespolitik? Yes, I am. Have you had any fredsförhandlingar med Sovjets nu leader? Well, when I asked him to get out of Afghanistan, he said that he didn't even know how to get out of Russia. But you are now satsing på MX-robotar, MX-missiles, that are costing many money. Why don't you give it to de fattiga? The poor people. Well, I don't think that poor people know how to handle MX missiles. I think that Gunnar Strong and Tage Erlander are not holding with you. Well, hör nu, herr Reagan. Ni tar från de fattiga, the poor people, and give to the rich people. No, han tar från de gamla också. Fy skäms. Well, being rich in America today is very expensive. And I have always loved the poor people. That's why I want to see so many of them. Mr. President, hallå, Ronald Reagan, this is Anders Gernandt. Oh, I understand. Not understand. Anders Gernandt. I wonder, are you going to sell to us in Sweden any more comedy shows like Ledder? Well,
No, because I don't think that any comedy show can compete with Mr. Palmer's government. That was not very funny. Is that what you, Ronald Reagan, think about me and my government? Well, Olof, I never forget your face. And, Olof, I thought you knew my opinion of communists. But I am no communist. I am almost an anti-communist. I don't care what kind of communist you are. Jag sen så gjorde ett litet försök att tillsätta en svensk ministär, alltså från svensk showbusiness. Och det var inte lätt. Men jag tror i alla fall jag lyckades med utrikesministerposten. Tänk vilken världsfred vi skulle få om alla utrikesministrar i världen vore som Beppe Wolgers. Hör du, länder? Har du tänkt på, hör du, länder? Att ni är ungefär som där dockorna som jag lekte med. Heter nu Hungran och Busan och dem. Varför kan ni inte vara kompisar som vi är här i Norden? Här är Svea rike. Ja, Svea, hon leker ju med norskan och danskan och finskan och... Vad sa du, Svea? Har du fått för mycket finnar som kommer hit och tar jobben från turkan och juggan? Ja. Ja, och nu vill Polen komma hit också. Förmår Polen, tystryssen. Polen kan få tala för sig själv. Ja, ryssen, du borde lära dig lite av kraman. Nej, inte krama så hårt som du kramar lilla afghan. Vad är det nu då, Iran? Stänga av oljan. För att du är sur på Franken. Ryssen, sluta tafsa på Gotland. Shh, det är de som gråter. Är det Ulan? Vill inte Svea ge så mycket fickpengar längre. Bara tänka på sig själv, ja. Nej, Ulsten har slutat, ja. Sluta bråka, Israelan. Israelan. Ja, jag vet att det andra är du som börjar. Måste du alltid hämnas för att de hämnas för att du hämnas? Hur är det fatt, Arafat? Är det Krigrid? Ja, Krigrid har väl satt oss på pottan allihopa snart. Krigrid! Krigrid! Äsch, tänk att du aldrig kan bli färdig. Och bor
Vi ska gå ner och flukta på ett gammalt punkband från 70-talet. Ja, ni vet den här borgatrion med Ola Bandola med Stonefacen. Macke Kniven med brotta stora smiler. Och så Snugg Elvis. Är det ingen drag i de snubbarna, då är det i alla fall lite mera ös i Palmes band, fast det är klart det svänger inte lika bra som på 70-talet nu när gamla G-strängen har lagt av. Annars har ju Palme ganska brått av all fotarbete. Det var ju ingen mot när långt håll tag var med och fladdrade med spyrorna och körde med sina Riffle baby. Och fast nu är ju Palmes gäng etta på hitlistan ändå sen de sjöng om Gyllene Tider i den här låten Take My Hand. Och fast nu får vi bara höra baksidan på plattan med massa vag daglåtar som Handbrake Hotel, Inflation in a Nation. Tvåa på listan kom de här Modrics. Ja. Modrics har ju gått uppåt nu sen ökensnubben Gösta med gaddarna var med och lira penningpunk med X-Models. Fast moddarna har ju tagit igen nu vad de losarna Uffe var röjde i Rio här för några bast sen. Lira samba med Lustans lakejer. Ja, de som torskade var de här Torbjörn and the Windcrafters. Med sina öppna landskap liksom. En annan flopp var de här liberala freestylegruppen The Who. Och de har ju bytt namn nu från Ola and the Winglers. Och fått en ny snubbe på keyboard, Bengan Vestes. Ja, Bengans favoritlåt i den här See You Later Moderator på His Master's Voice. Ja, Bengan ska ju ta igen nu vad de losa på den här samproduktion där Fält och Vitén sjöng den här Wonderful Night. Ja, jag trodde de skulle bli en brotta hit på LP. Men det blev bara en liten singel som de kallar Return to Sender. Känner. Tänk så underbart. Vi möts så kort, några timmar har vi fått. Och ni försvann och glömdes bort, men här och nu vi
som värmer min vän, något som lever än. Just när jag glömt bort er, jag ser vad ni gett mig minnen som värmer min vän. Visst är det väl så, va? En gång när jag var 8 år gammal så hade vi främmande hemma. Det var tant Karin. Hon kallade på mig och sa, kom Eva, så ska du få någonting av mig. Och så letade hon i sin handväska och så tog hon fram en sedel som det stod 10 kronor på. Och den fick jag. En hel tia. Jag glömmer aldrig hur det kändes. Jag hade 10 kronor. Jag var rik, för det var mycket pengar på den tiden. Det är klart att hon ska sätta in den på banken, sa morfar som var ekonomisk. Annars tar hon ju bara slut. Men mor sa, jag vet inte, men jag tror hon ska få köpa för pengarna. Så kom det sig att jag fick följa med mor till stan och köpa för alla pengarna. Det blev en boll, en stor röd, och en pappostocka som hade massor av kläder, och ett hårspänne med 3 prästkragar på. Ja, jag fick sätta det på mig med detsamma. Och naskriter med olika färger. Och bokmärken. Ni vet sådana där som man bytte med varann. De var stora med rosor på. Jag var faktiskt den enda i klassen som hade sådana. Sen var det bara lite pengar kvar. Och de räckte precis till 4 paket toy. Tänk, 4 paket toy. Alltså morfar, han kunde aldrig förstå det där. Och när pappastockans kläder var uppslitna och tuggummit för länge sedan upptuggat och bollen hade fått en spik i sig, så gnällde han fortfarande om att, tänk om du hade spart den där tian, va? Du hade ju haft den kvar nu. Jag tyckte han hade fel. Men då kunde jag inte hitta på något bra svar. Men nu vet jag vad jag hade tänkt att svara honom. Du förstår morfar, den lyckan, den var stor så länge den varade. Och den blev inte sämre för att den tog slut. Vissa lyckor blir inte större bara för att man drar ut på dem. Tänk så många år som redan flytt, men ett minne har jag kvar. Och jag blev stor, din lilla glyt, som i ljus jag söker. Minnen som värmer min vän, något som lever än. Just när jag glömt bort er, jag ser vad ni gett mig minnen som värmer min vän. Alltså inte större bara för att man drar ut på dem. Så därför så slutar jag nu. Och ni slipper.
Nacht.